Malins café. Med en pinsam sak. Kör. Jag stod på ICA, skulle köpa en grej. Nej, det var svin. Nej, ja. Så skulle jag få fram en tia. Så står jag där för att i mitt så här skal så ligger den tia längst ner. Malins förmögenhet. Ja, min förmögenhet. Så får jag inte fram tian. Så jag står där i typ 10 år och de kan. Det bara längre och längre. Jag bara, Så får du till slut fram en 2 kronor. Så jag vänder mig upp och ner och skakar på den. Och den bara typ sitter där som en himla, alltså sitter fast. Och jag bara... Men du tog inte fram kortet att betala? Nej, jag skulle typ köpa någonting för 15 spänn i dubbla. Så du tänkte jag betala med en te? Men jag hade redan langat fram en 5 kronor. Malin, the langer. Yeah. Langar Malin. Idag är det en träningsvlogg. Fast det har ingen som ska filma träning. Så att det blir... Va? Men du har klockan jättemycket, Malin. Ska du vara så länge? Jag brukar inte här och så. Nej, då är jag här. Då har jag long time ago. Yay! Då blir det vlogg med träningsmaterial. Yay! Här är pre-träningsmiddagen. Köttfärs och spaghetti à la Ica. Här är lite festis och bam, ännu fest. Här nere är du. Vi är sena som vanligt. Jag kommer aldrig någonsin komma i tid i hela mitt liv. Eller ja, vi har 10 minuter kvar, men vi ska gärna hinna skritta lite innan. Så att Malin, vi joinar ner i ridhuset då. Yes. Här var det jätteledsen ut. Ska vi rida dressyr? Nej, jag är inte mycket glada. Håll tummarna! Och här kommer lite voice-over på träningen. Och vi tränar på det som är absolut svårt, att sitta på rätt sittben. För att jag sitter på innerbenet och jag ska sitta på ytterframben. Och så fort jag försökte sätta mig rätt så börjar han tälta. Men han är väldigt snabblad för att han lärde sig i slutet av passet, så var det inga problem. Alltså jag kunde fortsätta att rida med rätt sittben. Men alltså jag måste säga att det är så svårt. Och det känns som jag aldrig ridit en oinriden ung häst. Men alltså det är så, han blir så vinglig och svår att sitta på. Men det är bara att träna. Vi måste sitta liksom på rätt ben för att få med kroppen. Här i vänstervarv, och han är ju mycket lättare i vänstervarv. Vi tränar ju så himla mycket vänster. Det sa Sissi, tränaren också. Att om jag rider 3 varv vänster så måste jag rida 5 varv höger. Rida mycket med höger. Men jag tyckte han var himla mjuk. Alltså han var liksom aldrig sådär spänd idag. Kanske lite galoppen. Men han blev ju trött. Men i traven tyckte han var jättefin. Och det roliga är att han är så reglerbar med vikten. Att om jag red lite långsammare då töltar han. Eller travar han mycket långsammare. Vilket var jätteroligt. Så här får vi se lite trav som ni sett nu idag. Ja. Här ser ni lite trav i slutet och ni kommer att säga att han slänger lite med huvudet. Jag tror han blev lite trött. Men att här red vi i höger och skulle byta till vänster. Och det sa Sissi att jag måste rida med mer ben, men han blev väldigt, väldigt känslig i traven. Att ni säger att jag försöker flytta där och då springer han lite. Att det måste vi träna på, att han ska kunna ta trycket från benen utan att han liksom blir stressad eller att han lägger sig i tölt. Men det var jättefint. Ser ni? Har ni sett det där någon gång på Havve? Skum kallas det. Det brukar de flesta hästar ha. Havve brukar inte ha det. Skum där. Lite skum där som ni inte ser. Han är supersvettig. Och trött. Och det är jag med. Och han var jätteduktig.
Ah, vet ni vad? Han var jätteduktig. Vi tränade bara på det som vi hade svårast för. Hög och trav, hög galopp. Men det är bra, det är det jag behöver hjälp med. Det är det jag behöver träna på. Och att jag sitter på fel sittben i höger trav. Jag sitter på hans innerben och sitter på hans ytterben. Och där fick vi träna. Och jag vet inte om det finns med på filmen. Alltså han känns så galet obalanserad när man rider lätt i trav. På rätt sittben. Men han lärde sig så fort. Alltså första gången så gick jag över i tält direkt. Sen så bara liksom travade han. Och han var superfin. Så det känns jättebra. Tänk att hitta en tränare som både tränades och isländes. Ah, dröven. Sen nu tänkte jag att vi ska träna lite intensivt ett tag. Och sen så kanske när man har lärt sig de här basic grejerna så kanske man kan träna kanske varannan vecka. Men det får vi se sen. Han var i alla fall jätteduktig. Jag är så nöjd med honom. Och det här känns så bra. Äntligen liksom komma igång med lite dressyrträning. För det är precis det jag tror vi behöver. Jobba basic, basic, basic. Och sen kunna liksom avancera lite. Så kul. Och... ja, jag vet ju som sagt inte hur mycket filmat det blev eller hur lång den här videon blev, om den, vad det blir av liksom. Men jag hoppas att ni tyckte det var roligt att se. Så ses vi i nästa video. Glöm inte att prenumerera och gilla och kommentera.